även om vi glömmer bort det, så kan vi alltid lita på att Jesus alltid är med varenda dag. Nämen! Turbo! Hej! Du ska få en nick här. Turbo! Jag får en nick. Va? Vad gör du här? Nej, så jag bara hörde att ni skulle vara här, va? Och jag bara är här. Vad är det du har? Ska du, vad gör du med den? Nej, jag vet inte vad det är. Jag hittar den. Men du, det är ju inga, det är en gitarr. Men det är inga sträng. Du måste ha strängar på den. Gitarr? Ja, det är gitarr. Sträng? Ja. Håll den. Okej, okay. Sträng säger du. Ja, men du måste ha... Jajabaja gitarren, du får inte... Se ut sådär och hål och grejer och jajamän. Men Turbo, men det sa ju sträng. Ja, men strängar, alltså kolla, jag har ju sådana här. Det ska man ha på, du har inga strängar på den. Nej. Man ska ju spela, du kan få låna min här. Åh, oh, får jag låna min? Vad ja, du får, eller du kan ta den svarta där. Jaha. Ja, var rädd Jonna bara. Jajamän. Så får du spela, så får du spela. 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 Ja. Håll den då. Ja, men du får spela. Trummis, kan du spela för den? Man ska spela. Nej, du ska spela på hallå, den. Hallå, fortsätt då. Nej. Men hör, Turbo. Vadå? Ja, nej, du, man spelar på, man ska liksom slå på strängarna. Ja, okej, vad har du? Slå på strängarna, okej. Inte, du ska liksom dra på strängarna. Dra? Ja, dra. Okej. Hur svårt kan det vara? Jag drar den nu. Är det här man ska göra? Det här känns ju inte kul. Det känns ju jättetråkigt att dra. Men turbo. Kolla, man ska dra så här på strängarna. Jag tror kanske... Vänta. Ja, precis. Bra. Ja. Var det så man ska göra? Ja, man får ju träna också. Ja, men vet du vad? Jag tror att jag kan nog ta. Ja. Vad är min? Den är där. Vart? Där. Du får skaffa en strängar. Vet du vad jag ska göra? Vart? Nej. Jag tänkte att jag ska gå hem. Jag ska inte skälla på den. Man ska inte vara sträng. Nej. Ja, och jag ska inte slå den för då går den sönder. Ja. Och jag ska inte dra den heller för det är inte bra. Jag ska spela på den. Jag ska hem och öva. Bra. Och, men Turbo, vet du en sak som du gjorde nu som var jättebra? Du drog den så här. Nej. Det var klantigt, va? Man ska inte dra så. Men jag spelade men det var för... jättebra. Nej, inte att du spelade för den. Men att du tog reda på hur man ska göra. För ibland är det saker som man inte vet hur man ska göra. Då måste man ju ta reda på det och fråga. Ja. Eller hur? Ja. Och vet du, vi sjunger ju och berättar mycket om Jesus. Känner du Jesus? Ja. Och ibland fattar man inte allting. Och då måste man ta reda på det, eller hur? Och det gör man jättebra när man är på barnmöte till exempel. Så Turbo, ta nu med gitarren och så kan du gå och fixa till den. Okej. Jag kan ta micken om det är okej. Okej. Bra. Får jag en kram? Okej, tack! Ja, tack. Hej då, Turbo! Vi ses sen! Hej då! Ja, Turbo, en applåd blir han nog glad, tror jag.